What if I wanted to break? Laugh it all off in your face. What would you do? What if I fell to the floor? God morgon. Vi därför har vi att ta sökning i öknen. Och jag har alltid skulle försöka rättliga väl vid till det är något som vi kommer upp i munligare prövtugga i sommar. Men hade vi för bara börja. Janne, läste du börja till att börja läsa? I hattar vøyke fotle levde einafyr i gamle døven trudgemenn og i vår kallar Holtan Utsson, Høgnev og Rekvisjet. Holtan Utsson var sterskastur av dømen, tog han orska litt av en stein og i ensast i heanen her og i kallar Holtan Utssoners hav. Ja, tack för det, Jenny. Och det går vi stå på alla svojar. Nu ska jag nämna vid navnet fjärde mannen i Hattarvik. Han hade tjurer vid Jättlingar. Han var som hinner trutje större och störskare, men vi tog han var Why do birds suddenly appear? Ja, men så ringt ju. Men vi läser vad vi är nästa vecka, så börjar vi med på det. What if I wanted to break? Laugh it all